1306 y Red 1306 y Gull. Men säger rita av figuren och skugga fyra tiondelar. Okay. Så har vi 1, 2, 3, 4. Så vi skulle skugga där. 4 tiondelar. Och rita av figuren och skugga 2 femtedelar. Så har vi, om vi gör att det här är hela den här är 1, 2, 3, 4 och 5. 2 femtedelar är 1, det här är hela den där, så, och 2. Så den här, som ni har sett här nu då, 4 femtedelar är exakt lika stor som 2 femtedelar. Så de har olika tal men samma värde betyder det.